Hej och välkommen till Paulas kök. Ikväll har jag varit på min favoritaffär, som ni ser, Ahlgrens fiskaffär. Jag hittar som vanligt när man går dit, som går till godisaffär, man vet inte vad man ska ta. Jag tycker lite musslor. Jag glömde bort vad jag köpte. Jag köpte lite räkta räckor. Har jag köpt. Nu flyttar. Och sen har jag köpt abskräftor. Så där ja. Och kolla. Kolla så fin. Oj. Den var inte ens lossen. Kolla. Så fin. Jag börjar med att dela i portioner här. Typ så. Rejäla portion. Så. Tre stycken. Och jag vill att den ska vara lite fast torsk. Så, nej, det gör fel. Gör om, gör rätt. Jag ska inte ha torsk först. Jag ska ha rimmad. Så jag vill ha 5 deciliter vatten. En och en halv matsked salt. Så. Och en matsked strösocker. Och det ska röras tills allt blandas i vatten. Och så lägger jag min torsk där och får vara i 20 minuter. Nu har jag blandat ihop vatten, socker och salt. Och nu är det dags att lägga in fisk. Så, jag vänder upp och ner, min kinn upp. Och den får stå i svalt i 20 minuter. Nu ska jag lista ut vad jag ska göra mer till middag. Nu har jag kommit så långt som till potatis. Men jag vet att jag vill inte ha pressad potatis, ingen kokt potatis, för det om man alltid, jag vill ha något annorlunda. Så jag har gjort typ sådana stavar som jag kom att koka lite snabbt. Och sen kom jag att steka dem i stekpanna. Med lite smör och färska kryddor kom jag använda. Så är det löst. I alla fall. Och musslor. Jag har inte bestämt mig än. Om jag ska göra typ någon curry musslor. Som kan servera med torske. Det låter gott också. Eller? Jag vet inte. Ja, det kom eftersom. Till blåmusslor har jag bestämt att jag ska göra med curry. Schalottenlök, vitlök, curry, tomatpuré. Haha, Mutti, jag hittade den. Den fanns på hylla igen. Mutti och grädda kommer jag ha, vitt vin. Salt, peppar och jag kommer att koka mina musslor i det. Tycker att det blir en bra kombo till torsk, rimmade torsk. Så jag har aldrig gjort, jag bara kör på och testar nya saker. Så, nu har jag hackat schalottenlök och
vitlöken som ska in i panna här. Där. Ska jag ha. Jag hade lite smör i panna. Nu in med lite olivolja. Så. Lite mutti. Kan det vara? En rejäl matkött eller? Så. En liten vitvin. Det är ändå fred idag. Sådär. Ska jag inte. Jo, jag ska. Lite curry. Sådär. Jag passar på innan muslun. Och på svart. Det doftar så gott. Känner du? Svart peppar. Och vit peppar. Jag tror min vit peppar kvar, den är lättare när jag tar jämt den svarta. Då får den komma fram också. Så. In med muslor. Jag kommer inte använda så mycket. Bara några stycken till dekoration i nästa. Och smak då. Så rest som är kvar kommer jag att frysa och göra en fiskgryta sen. Jag behöver lite mer vitvin, känner jag. Så. Och lite salt på min lock och så får den gosa här. Så. Nu har jag tagit bort min torsk från saltvatten när jag rimmade. Och jag vill inte, idag vill jag testa min nytta. Jag vet inte hur det blir, om vi får någon middag eller inte. Men det finns musslor här ifall torsk inte fungerar. Men jag tänker ska ångkoka den. Det var så många år sedan jag använt denna roliga saken. Och jag tänker faktiskt skulle testa med min torske. Och ja, den ska vara 58-59 grader i en temperatur. Då är den färdig. Så det är bara ånga på. Nu har jag kokt en snabbs min potatis. Nu vill jag steka dem här på lite färg. Jag har smör, jag har färsk rosmarin och sen ska jag ta någon vitlök klyfta och bara dela i mitten. Så.
slut på en hög vill jag ha. Så kan jag lägga min potatis. Så bara mata på med den där fräschta kryddor. Så blir det en härlig smak på potatis. Torsk ånga på fint där. Så är det snart färdigt. Nu är det fisk klar. 58 grader. Musslor är klara. Och potatis är klara. Nu ska jag bara lägga upp i tallrik. Nu är min rätt färdig att servera. Havskräftor, rökta räkor, fantastiskt torsk, musslor i currysås, tomater och lejrom. Så, voilà, middag klar.